Tack. Ja. Jag har hemskt många ser bekanta ut här framförut, men jag tänkte att jag kan lite ändå berätta bakgrunden varför jag står här och talar om det här just nu. Och det där, jag är alltså, för tillfället jobbar jag på folkhälsan. Min titel är då sakkunnig förebyggande barnskydd. Min bakgrund, jag har jobbat en tid på SOS&COM som lärare i socialt arbete just med de här praktiskt inriktade kurserna. Och det där via ett projekt egentligen som jag var med i, ett EU-projekt, så blev jag bekant med de här anställda på Hackney där i London då. Under åren 2011-2013 så var jag med i ett sådant projekt som vi började fundera på hur man kan använda familjeterapeutiska metoder i socialt arbete. Och där med i det här internationella projektet var då anställda där i Hackney. Och då blev jag bekant med den här modellen första gången. Har varit jag bekant mig med deras verksamhet då. Och sen, som Tobbe då nämnde här, så bjöd vi in de här anställda därifrån från Hackney och berätta om den här modellen, hur man jobbar här på Matilda Vrede-dagen, vill jag minnas, var det inte så, då i juni 2015. Och då på plats, då hade regeringen just bytt. Vi hade en ny regering och man visste inte vad som skulle hända liksom. Och då råkade det sig som så att det var då människor från THL och från Lastenskolan Keskuslite och lyssnade på de här personerna och blev ivriga på den här modellen. Och då var också de från Pesapo RU, Vasaja var med och berättade om det där. Eller de hade också då skrivit om det, att de hade varit och besökt London och Hackney. Så allt det här hände på samma gång och väldigt hastigt så blev det här ett av regeringens spetsprogram. Och ministeriet satt då THL att göra den här, hela det här modellbeskrivningsarbetet som satte igång då på hösten 2016. Jag var med i den där arbetsgruppen som höll på att utforma det här, hur man skulle få den här modellen att passa in i finländska förhållanden. Och så skrev jag också för THL en modellbeskrivning som nu inte, jag vet inte av vilken orsak den inte nämns så mycket här, men det var liksom före den här andra arbetsgruppens modellbeskrivning kom ut. Och det där, jag har också haft möjlighet att Mäntsälä kommun är då en sån här föregångare och det där, jag blev tillfrågad av dem att komma och hålla en utbildning. Så vi hade en pilotutbildning för dem hösten 2016 då samtidigt, var de då hade redan jobbat vidare. De hade blivit bekanta med den här modellen och de har redan jobbat med det att de har minskat på klientantalet i barnskyddet och det där, och börjat tillämpa socialvårdslagen så att det där tidiga stödet kom i familjesocialt arbete och sen barnskyddet blev fredat för det här som de kallar för diamanterna, de här riktigt mest utmanande klienterna. Som det är fråga om att ska de klara sig hemma eller måste barnen placeras. Och det betyder då att de har ett team på 4 socialarbetare som jobbar väldigt intensivt med de här familjerna för att göra allt vad man kan för att undvika en placering. Men ibland är ju placeringar också viktiga. I sociala medier har det gått väldigt het diskussion kring kritik kring den här modellen, att den strävar bara till att liksom undvika placeringar och spara pengar. Och jag vill nu säga att det är det inte fråga om, utan frågan om är det att man inte förlänger det här så att det liksom, man verkligen tänker på att vad är barnets bästa. Och ibland är det barnets bästa, just som Saja sa, att hastigt göra de här besluten att omhänderta barn. Men att för att det ska finnas tid för att se, gallra ut det här, så behövs det liksom mera tid att umgås med familjerna för att veta. Ja, och i Mäntsälä så det där håller de på fortfarande. Jag jobbar fortfarande som handledare där nu i familjearbete och jag ska tala om det lite senare sen också. Det här Mäntsäläs team har åkt omkring som ett sånt kärngäng runt om på de som har varit med på lastensvällon. Vad heter det? De här nationella barnskyddsdagarna, där har de framträtt och de har varit, många team har åkt vallfärdat i Mäntsälä för att bekanta sig med deras sätt att jobba. Och det där,
Och de har fått ett där är erfarna socialarbetare som länge har jobbat, och de har ett bra förhållande till sina familjer som de jobbar med. Så där i barnskyddet går det jättebra i Mäntsälä. Jag kan ju berätta lite så här, de där erfarenheterna också. Vi hade då så att vi började genast lära ut dem då att hur man jobbar så här, och de tog det genast i bruk. Och vi hade sen också under den här utbildningen så hade vi familjer på plats var socialarbetaren hämtade då den här familjen dit och sa att nu vet jag inte alls vad jag ska göra mera. Att jag är totalt liksom rådlös. Därför har vi nu med andra människor som ska tillsammans fundera på att vad ska vi kunna göra. Och de här träffarna som jag har fått vara med i har varit en jättefin anda. De där familjerna blir lite till sig. Ja, att är du rådlös? Du är ju liksom sossu. Har du ingenting mer att liksom erbjuda? Och det där. Och så har vi druckit kaffe och talat. Vad ska man kunna göra lite annorlunda? Vem ska vi behöva få med hit? Och så har de där socialarbetarna gjort sådana här genogram, släktträd. Kolla vem alla som finns där. Man har hittat kanske någon mormor som man skulle kunna mycket mer få stöd av än man har tänkt på. Och liksom att det har funnits tid att utreda vem alla som finns med och vem som skulle kunna det där stöda familjens naturliga nätverk. Och väldigt så respektfullt så att de också kände sig att det var en flicka som då var, hon sa att hon trodde att hon skulle bli omhändertagen när hon kom hit, och nu fick hon liksom mera så här hobbypengar. Det här var ju konstigt. Och andan har varit väldigt så där respektfull och trevlig. Efter att de här modellbeskrivningarna då blev färdiga, så som Pia berättade, så började då THL med de här två. Det här är fortfarande Mäntsälä, ja. Ja, jag kan ju säga också att som Tobbe nämnde här också, så på samma sätt i det här pilotprojektet så är det ju också mycket forskning på gång samtidigt. Så att det där, vi har utvärderingsforskning hela tiden som följer med hur den här implementeringen ska ske i finländska förhållanden. Så att det där, nu är jag helt i fel det där. Fel, jag ska gå tillbaka sen då. I Östra Finlands universitet så har de ett stort sånt här forskningsprojekt som heter Lapsi Tuki, var de då undersöker hur öppenvården i barnskyddet ska liksom fungera. Där finns då en doktorand som heter Janissa Miettinen. Det här är inte kopplat till THL, det här är inte den här THLs forskning, utan det är då liksom Mäntsälä är med där som vad man följer med hur det här utvecklingsarbetet där har skett. Och det där och det jobb som vi gjorde där har också dokumenterats hela tiden, och det där, alla deras klientmöten som de har haft är material för den här forskaren, och det där också den här utbildningen som vi höll där är dokumenterad i forskarens användning, så att de ska på lång sikt försöka liksom utvärdera hur den här förändringen har skett och det där, och hur barnskyddets öppenvård fungerar. Och då Elina Altio finns då på THL, och hon har följt med den här utbildningen nu hela tiden, och hela den här processen, hur den här implementeringen ska liksom förverkligas i alla kommuner som då deltar i den här utbildningen. Och det där, hennes utvärderingstid är då det där till 2019, inte sant? Kommer du ihåg, Pia? Den del som hon direkt nu gör på THL så är till slutet av 2018, men att hon fortsätter ju i egenskap av doktorand, så visst kommer det sig att sträcka sig längre, och vi hoppas ju att hon får ett ännu längre perspektiv, att vi kan erbjuda det. Det är ju alltid problematiskt med så här implementering, vad jag har förstått att implementeringslitteraturen också säger att det tar åtminstone 3 år för en modell att lite börja landa. Så att den här hennes utvärderingstid är kort, men jag hoppas i alla fall, och det är ju jättefint
att man har satsat på det här, att man har också någonting till papper så att se vad som har hänt egentligen och hur det ser ut. Och hon har också ambitionen att också mäta effekten, att på riktigt, vad har det för effekt i direkt, där hon också då kommer att intervjua både professionella och familjer, också barn. Och då finns också den här Nanne Isokuorti som finns i Helsingfors, på Socka. Och hennes forskningsintresse är det här att hur den här, en modell utomlands ifrån kommer att, hur det går att överhuvudtaget kunna implementera en modell som är utvecklad i andra, i ett annat land med en annan lagstiftning och en annan kultur, hur det går att överföra det till ett annat land. Så att här är mycket, mycket det där forskning kring det här också. Plus att det görs många säkert gradun runt om i landet och många arbeten som från olika synvinklar kommer att utvärdera den här modellen. Nu går jag tillbaka då här. Vi har alltså på THL haft, min uppgift hade varit att utbilda de här utbildarna, och det var ju ganska överväldigande skulle jag säga. Med hela förra våren så jobbade vi tillsammans med Pia med att intervjua alla de här intresserade kommunerna som ville vara med i piloten. Vi hade tänkt att det skulle vara en liten pilot och en utbildarutbildning, men det kom så många anmälningar att vi då fick 32 utbildade par, vilket betyder att vi har utbildat alltså 64 människor som då ska börja med att utbilda team runt om i Finland. Nu har jag inte riktigt samma tal som Pia. I någonstans tycker jag att det här hade talat som att det är kanske 72 team som kommer att bli utbildade runt om i Finland. Det här lever också lite så för att en del har gjort sådana lokala arrangemang att det är inte THL som det där egentligen står för det där utbildningen, utan att det är lokala LAPE-projekt som det där ordnar utbildningen. Om jag får specificera det, alltså de siffrorna som jag hade gällande barnskyddsteam är de som har så att säga hunnit med i den här Elina Altios forskning. Och sen finns det de som startar lite senare och de har jag inte riktigt nu koll på. Jo, då förstår jag att det här stämmer, för att det där, alla är inte med i piloten tyvärr för att de inte hinner inom den här tidsramen. Så att det är orsaken. Men det där, för oss hade alltså då varit så att vi har haft då två utbildningar i fyra olika moduler, vill jag minnas. Och det där, och nu är de i sånt skede att de tre, ni ser så där, tre stycken, tre olika moduler, ja. Och det där, och nu håller man på runt i landet att utbilda. Vi hade en sluten Facebook-sida var då alla så där, de som vill kan berätta att nu har vi varit i Seinäjoki och nu har vi varit i Oulunkaari och nu sätter vi igång i Vilmanstrand och så här. Så det där, det håller på just nu. Vi är två utbildare då, jag har ansvar för några handledningar, så jag har lite följt med då de som sen då håller på att utbilda, så att jag kommer med kommentarer på hur utbildningen liksom börjar ta form på de här olika områdena. Ja, det här utbildning alltså, det är ju inte någon superlång utbildning. Jag skulle vilja säga att det där i Hackney så har de ju haft betydligt mycket mer resurser för att liksom personalen ska få det där, sätta sig in i det här tänket och organisera sig också. Även om THL har gjort en stor satsning, så tänker jag att det här är ändå sånt som den här tiden för den här piloten är ganska kort. Och det här är processer som tar lång tid att liksom vrida om hjul, eller vet ni, när man ska styra en båt, att man byter riktning. Så det tar tid. Ja, men de har också fyra sådana här, vi kallar dem nu inte för handledning, för att det blir ju inte en längre process än bara fyra gånger. Så vi har kallat dem för sådana här utbildningsmässigt, sådana här utbildningskonsultationer. Är nu det där begreppet som vi använder, för att det är närmast så att det är en konsultation, en liten puff in i utbildningen, så att man kan lite kolla och reflektera över att det är vid rätt riktning och vad det vi behöver ta i beaktande.
Men sen den här frågan att hur ska man då faktiskt implementera, och det har ju varit nog en väldigt lärorik process, och jag tycker att det har varit hemskt trevligt att faktiskt att det har varit sån här samskapande tillsammans, att vi fick nog kasta oss ganska i kallt vatten och inte visste vi riktigt vem vi kommer att utbilda och hur det kommer att se ut, för att olika kommuner har väldigt olika behov och de har väldigt olika sorters barnskyddsteam. Och THLs tanke var ju att den här piloten ska man börja med att sätta in där i det där krävande barnskydd. Och sen är tanken den att det liksom som ringar på vattnet så småningom ska också det här tänket liksom sprida sig i kommunen till andra delar. Men man börjar där var det liksom det där tuffaste arbetet. Så det som man då, som Elina då där i sin forskning frågar att vad har piloterna gjort? Uppnådde de sina mål? Och om de inte gjorde det, så varför? Vad är sådana liksom, som har visat sig vara väldigt svåra liksom, kanske strukturella frågor eller liksom andra saker som är svåra att få att ändra på? Jag tror att hemskt många kommuner tampas med det här med att personalen här tiden byts. Om man utbildar några så kommer det nya. Och vad gör man sen? Liksom att fortfarande är nog den här utbytligheten i barnskyddet ett stort problem. Och det där hade varit möjligt att öka familjernas välbefinnande om man har piloterat den här modellen för systemiskt barnskydd jämfört med liksom då, så att säga, traditionellt barnskydd. Och det här är ju det som är också en fråga, att är det här nu så hemskt annorlunda än vad man har gjort tidigare då? Att vad är traditionellt barnskydd och vad är systemiskt barnskydd? Att alla de här är lite luddiga nog, så det här är en ganska krävande forskningsuppgift. Så så det där, och hon kommer då att ha frågeformulär var hon utvärderat det här i början och sen också i slutet hur den här hade skett någon förändring här på vägen. Och det här tänker jag att det är ett väldigt bra utarbetat liksom målsättning för att vad är det man vill åstadkomma. Och jag tycker att Elina hon har varit väldigt fin att ha med där i utbildningen också, för hon kommer med alla de här jobbiga kritiska frågorna. Men att vänta nu, att hur är det här? För vi har ju hela tiden det där problemet att hur mycket ska man göra enligt lokala förhållanden så att det passar in där, och hur mycket ska man följa en modell så att man på riktigt kan säga att det är samma jobb vi gör runt om i landet. Och det där, och hon har då utarbetat det här, de här förändringarna borde ske. Så den här är nu jättemycket text i den här sliden, men i alla fall så är det väldigt viktigt att man får förändring i strukturerna, i teamets struktur, på riktigt, att man får det här mångprofessionella teamet att funka. Och det där, och att man också vet vilka de där centrala samarbetskumpanerna är, och att de också känner till hur barnskyddet jobbar. Och sen då, att teamet får tillräckligt utbildning, att man har nyckelkunskaper och färdigheter och att man också har tagit dem i bruk. Att man också börjar göra det här direkt. Och sen då för klienternas del så det där, har då teamet alltid det här strukturerade veckomöte. De gör det på samma sätt och det där var man har tid att reflektera och det där om man behandlar klientfall tillräckligt ofta och grundligt. Och det här dokumentationen har ju varit också en stor fråga, så här att hur dokumenterar man? Och tanken i den här modellen från Hackney, det här Reclaiming Social Work, är tanken den också att man ska också dokumentera hur socialarbetarna resonerar. Men det ska inte bli några långa haranger, utan det ska vara bara liksom förståeligt för klienten att varför har man kommit till de här besluten. Att det på det sättet är genomskinligt, att man delvis får in i dokumentationen den här diskussionen. Orsaken och varför man tänkte att man ska göra på det här sättet. Och det där, jag vet inte, ni kanske har möjlighet att få det här så ni kan läsa det här senare. För jag tänker att det här är ett väldigt bra liksom målsättning. Att det är det här som man borde checka när man sätter igång med det här. Att det här är tanken, att så här ska det se ut när det funkar. Och då det där, på klientnivå är då resultatet det att familjerna upplever att de får tillräckligt med hjälp och stöd. Och det där, och det här andra också. Och sen på arbetstagarnivå är det meningen att det här ska underlätta det där trycket för socialarbetarna. Att man ska få jobba tillsammans så att man ingen ska ensam där bära ansvar. Även om man i finländsk lagstiftning så kan inte teamet vara de som har klienter, utan det måste vara enskilda socialarbetare som har ansvaret. Så ska de ändå ha liksom teamets stöd.
Och det där, och sen på systemnivå så är det meningen att kostnaderna ska minska. Och omhändertagningarna mot egen vilja ska minska. Och det där, och helheten av serviceformer och interventioner ska bli enhetligare. Just det här som Pia också sa i sin presentation. Nu helt hastigt så tänker jag det här, och jag önskar att det är tänkt att också Veronica ska komma och kommentera det här. Jag tänker att det som jag nu som utbildare och handledare har liksom stött på i barnskyddet är de här frågorna som jag tänker att är centrala. Just det här som jag sa, att hur mycket ska man hålla sig till modellen och hur mycket ska man liksom sen anpassa sig till lokala förhållanden. Och en central fråga som blir väldigt aktuell för oss just nu är det här att hur fortsätter den här processen? Vilken beredskap finns det i kommunen att faktiskt hålla uppe det här, det vad man har satsat på? Att handledningen fortsätter i samma anda och att, liksom, att man vet att det är så här man jobbar. Och sen också att det där, hur byggs teamet upp? Och det här mångprofessionella arbete på riktigt, så där som Saja sa, att man på riktigt arbetar tillsammans. Så att det är inte helt problemfritt hur familjeterapeuter och socialarbetare samarbetar, respekterar varandras kunskap. Och sen också den här stora frågan kring socialhandledare och socialarbetare. Hur drar man nytta av det? Jag tänker att socialhandledarna har börjat liksom reagera på det, att ska socialarbetarna börja göra vårt jobb, vad gör vi då? Liksom, ska vi bara börja skriva liksom? Sån här oro har stigit upp från praktiken. Och så här är det ju inte. Att allas kunskap ska man ju dra nytta av. Och det var liksom folk kan, så det ska man dra nytta av. Och sen ska man liksom förstå att samarbeta bättre. Ja, men det är kiva att höra dina kommentarer nu. Jo, hej på er. Jag heter alltså Veronica Lundqvist. Jag jobbar i Kyrkslätt som en av utbildarna i vårt pilotprojekt. Och jag jobbar där som familjeterapeut. Och sen har jag min kollega som är också här, Birgitta Nordman, som är socialarbetare. Och vi håller nu på att utbilda vårt folk i Kyrkslätt. Och vi har faktiskt lite gjort annorlunda än vad THL önskar. Vi har inte bara liksom börjat utbilda våra barnskyddssocialarbetare, utan vi utbildar hela vårt team. Det vill säga också den här familjeserviceenheten. För vi tänkte att vi... Den där gränsen är ganska hårfin i dagens läge, åtminstone hos oss. Att när är det barnskydd och när är det enligt socialvårdslagen? Och vi skulle hoppas att det där tänkesättet skulle liksom bli bekant för klienterna redan då när de kommer för att utvärdera. Liksom när vi gör de här utvärderingarna, vi får barnskyddsanmälningar, då är det först kanske där i socialvårdslagens stöd. Och sen kanske vi kommer underfund med att vi måste flytta över den till barnskydd. Men att det här liksom sättet att jobba skulle vara genomlöpande hos alla. Så vi utbildar faktiskt 26 personer. Det är en stor utmaning. Vi är ett stort team och liksom att hitta det här sättet att jobba. Och sen tänker jag som Kati sa att det tar ganska länge att vända den här båten. Jag tänker på den här byråkratin i kommunerna åtminstone. Så det här att liksom få ända från högsta ledningen att förstå att det kräver faktiskt mera resurser. Det kräver ett nytt tänkesätt och det kräver de här sektoröverskridande gemensamma arbete. Så det är ett stort jobb att göra i kommunerna. Och vi har åtminstone, jag vet inte hur ni har på andra ställen, men i Kyrkslätt haft svårt att rekrytera behöriga socialarbetare till barnskyddet. Att det är en stor utmaning att få faktiskt folk dit och jobba. Vi har nu för tillfället 4 lediga tjänster och inte haft behöriga sökande, bara till 1. Nya tjänster, det är viktigt. Delvis på grund säkert av det här att vi har gått med i det här pilotprojektet, det här systemiska tänkande, och också delvis för att vi har haft för mycket jobb och har fått lite reprimander. Att vi har överskridit de här tidtabellerna som krävs, de här 3 månaders tidsaffekterna, så har vi faktiskt då fått 4 nya socialarbetartjänster från och med 1 februari till Kyrkslätt, och det är vi jätteglada för. Och 2 nya socialhandledartjänster, så faktiskt mera resurser. Men det här att liksom hitta det där nya sättet att tänka och så här, så det kräver nog jättemycket handledning, som Kati sa, att hur ska man liksom upprätthålla det där i kommunen, så det är nog en löpande process som säkert tar många år. Och jag tror att, eller jag tänker också att det här projektet eller den här pilotprövningen är så pass kort att man kanske som utbildare har lite bråttom, att det borde synas jättesnabbt, att ha tålamod, att vänta och tålamod, att stöta på de där stenarna. Och sen finns det nog ett visst motstånd från personalens sida på grund av de enorma klientmängderna som vi har. Att målsättningen är kanske så där 25 klienter per socialarbetare när det är som bäst, och det tar en tid dit att innan vi kommer liksom så långt. Så det är kanske de största utmaningarna, tänker jag nu för tillfället.
Jo, no alltså basservicen, det kräver ju också, vi talar just här så att lite och viskades där med Gitta, det är ju en sak också att, att i de här teamerna får de här andra professionella med om man behandlar en klientfamiljsärende, att faktiskt de som vet någonting om familjen skulle vara på plats och reflektera, att inte bara socialarbetarna och socialhandledarna utan också det där nätverket runt omkring och i bästa fall också familjen själv, för det är ju dem det gäller. Psykiatrin, jag vet inte vad jag ska kommentera om det så jag inte säger någonting tokigt, men det är säkert också en utmaning att vi hittar liksom hittar det här gemensamma språket och det här gemensamma tänkesättet. Att speciellt när vi jobbar med ungdomar så tycker jag det är väldigt ungdomsfokuserat. Det handlar om den här ungdomen och familjen glöms lite bort och familjens betydelse för de här ungdomarna. Och att ja, men det är en utmaning. Men sen tänker jag, jag tror också att är det hemskt mycket nytt. Jag som har jobbat jättelänge eller vi som har jobbat länge, så jag tycker att det här är ett sätt som vi egentligen har jobbat på alltid, men de här klientmängderna har gjort att vi inte hinner jobba så tajt med de här familjerna som vi skulle vilja. Att där tänker jag också att man ska inte heller göra för stor jotto av det här nu, att det är något jättenytt och jättekonstigt, utan det är ju bara ett sätt att ha mera tid och bemöta de där människorna man jobbar med och så här. Att där tänker jag också att inte tänka att det är någon ny, enormt ny grej. Jag tänker att jag skulle vilja kommentera ännu det där samarbetet med psykiatri. Du inte säger något tokigt, så jag kanske säger något tokigt nu, men det där, jag kan ju göra det då. Men jag ser det lite som så också när jag har jobbat som handledare då inom barns. Jag jobbar alltså 20% då som handledare också runt om i det där bland barnskydd och just det här Mäntsälä och andra ställen också. Och jag har tyckt mig märka det att det som händer väldigt mycket som blir en friktion mellan barnskyddet och det där ungdoms- och barnpsykiatrin är det att anstaltplatserna inom psykiatrin har monterats ner väldigt mycket. Med den påföljd att psykiatrin sen liksom mer eller mindre kommer på barnskyddets tomt och säger att nu behöver vi en sån här placering. Nu behöver vi en psykiatrisk placering. Och barnskyddsarbetarna säger att det inte finns det något sånt i lagen som heter psykiatrisk placering. Liksom. Och där blir det lite så där att det är klart att de är i blåsten för att de inte har liksom anstaltsplatser och barnskyddslagen kan ändå liksom tvinga barn ända till 17 år eller före de fyller 18 man kan placera dem då och få dem bort från sina dåliga förhållanden som inte är bra, men det är ju inte någon lösning att samarbeta på det här sättet. Och jag tänker att det här är väldigt problematiskt, men jag tror att det är viktigt att se det också som en strukturell fråga, för att det här är ju följder av att man också har nedmonterat psykiatrin väldigt mycket och liksom bara satsa på öppenvård som de inte sen har resurser till att svara. Att problemen är sådana att de skulle kräva anstaltvård. Så det här är en fråga som också är besvärlig för barnskyddet. Att det är liksom andra som kommer på en tomt och säger vad man ska göra. Jag tänkte just fråga, har ni några frågor? Hej, jag är Linda Blomstedt och socialarbetare från Hyx ungdomspsykiatrin. Vill jag gärna kommentera det där. Vi jobbar ju nog på det sättet och försöker göra samarbete mycket, och för tillfället i Helsingfors så samarbetar vi med det där barnskyddet och försöker utveckla någon typ av samarbetsmodell. Men kanske med en kommentar på det där Katis, det här med nedmonterande av anstaltsplatser och annat, så det kanske inte helt så enkelt, och det är faktiskt sant att resurser hade också satsats då i öppenvården istället. Men som jag skulle säga att med en erfarenhet från barnskydds socialarbetare och nu då lite på 3 år där i ungdomspsykiatrin, så tänker jag att kanske det här samarbetets svårighet har nog egentligen att göra med det här som i Mäntsälä kallas för diamanterna. Det vill säga de ungdomar och familjer som kanske kräver allra mest. Och det var, jag tänker att man nog ser i praktiken är det här att det kanske inte är så mycket anstaltsvård, utan det är mer det som från psykiatrins sida, att de som är totalt omotiverade för att få vård. Och psykiatrisk vård är ju ingenting som man kan påtvinga någon. Och det här är liksom en utmaning. Och där tänker jag inte heller att lösningen är liksom sjukhusanstaltvård överhuvudtaget. Utan just det att jobba med familjerna. Kanske mera. Ja, så det, och sen kommer vi igen till det här att få ner det där klientantalet i barnskyddet, så att barnskyddet skulle ha tid att göra det här mera. Och faktiskt i samarbete med psykiatrin, det skulle ju vara liksom idealiskt. Jag tänker nog att den här växelverkan emellan är nog det allra viktigaste. Och kanske få förståelse för att vad har man för möjligheter i psykiatrin och vad har man för möjligheter inom barnskyddet. Att jag tror ofta det handlar om felaktiga förväntningar. Att vi förväntar av varann och sen gör ingen. Och det är ju det värsta som kan hända.
Ja, du frågar om en kommentar, Ulrika Krok igen. Det som jag börjar bli upprepa mig själv här. Det som jag kanske har reflekterat över i era de här presentationer när man pratar om professionella team, och sen består de nästan enbart av socialarbetare. Jag har då 10 års erfarenhet inom funktionshinderservicen och har varit också klientarbete och jobbat också på nordisk nivå. Så just det här mångprofessionella team, så där uppfattar man just det här att man tar in också psykiatrin och de här. Så att det kanske, där märker jag att vi använder olika terminologi när vi pratar om mångprofessionella team och sektorövergripande team då, att jag skulle sätta. Sedan så undrar så också en sak som jag identifierar under årens lopp då, och är det att just det här som du pratar om, Veronica, att när ni i Kyrkslätt har det här socialvårdslagen barnskyddet, och det är ju kanske där som jag ser också fördelen med hackningmodellen, att man kanske kan också lite riva ner de här murarna inom kommunerna, de kommande landskapen, och det som är så till, för här ligger mycket problematiken, och här ser vi ju att vi jurister ser på saken som så att man kanske bygger upp onödiga murar också inom byråkratin, och här är en av det att man, och sen ser jag kanske den här hackningmodellen också kan tas vidare också inom andra sektorer inom den här socialt arbete. Men att det här var det som jag reflekterar över, för att vi har i alla lagar, vi har i socialvårdslagen paragrafer som understöder samarbete, sektorövergripande arbete, vi har i grundskolelagen, vi har i hälsovårdslagen, och det är som att de här paragraferna glöms bort, sånt som det sätts ganska mycket tid på i en lagberedning, och sen när det ska börja implementeras då, så i stressen förstår jag att det glöms bort också. Eller sen använder man dem lite sådär tvärtom ändå med tänkta, att man säger kan inte för att jag har tystnadsplikt, och sen berättar man inte. Och jag tänker att så länge vi har familjerna med där och görs det här mångprofessionella utvärderingarna genast i början när klienterna blir klienter och behöver stöd och liksom några stödformer överhuvudtaget, så har vi klienternas lov och då är det inte något problem med det mera. Att jag tycker att ett sätt att liksom, och kanske just den här stressen att på något vis liksom tänka om och fundera att för vem är vi egentligen här på jobb? Jag tror att det kanske är en förklaring, och det här är ju liksom bara för att förstå varför det kanske fungerar på det här sättet, är väl också ekonomin för tillfället. Att det där, vem är det som betalar till exempel, just om det blir en tvist mellan att ett barn ska placeras, att placeras det på grund av barnskyddslagen eller placeras det inom specialsjukvården. Så det är en ganska saftig nota som sen kommer i en liten kommun till någon, så det här slåss man ju om också. Förstås så kan man ju hoppas att det här, våra kommande reformer kan råda bot på de här problemen, att man inte liksom på grund av pengarna inte har möjlighet att göra det som är bäst för barnet. Ja, jag skulle vilja svara på två av dina kommentarer. Den ena, det här med mångprofessionella team, så som jag ser det, så det där teamet som beskrevs i den bilden som jag hade, den är inte i sig själv mångprofessionell, utan det är ett team som stärker det sociala arbetet inom barnskyddet. Och sen behövs det strukturer för att, så att säga, fixa det här mångprofessionella samarbetet. Att där håller jag helt med om det, att det här teamet löser ju inte i sig de samarbetsfrågorna. Och sen det andra var, väntas nu, det var socialvårdslagen och barnskyddslagen och den här liksom flexibiliteten och det som också kom fram här från Kyrkslätt, att ni utbildar både också. Så det är ju absolut så att den här systemiska modellen fungerar i väldigt många olika kontext, och det är ju det som vi strävar till med tiden. Och orsaken när det kom fram här att THL har önskat att det nu piloteras liksom i barnskyddet, så hänger helt enkelt ihop med det att vi vet att vi har väldigt kort tid, och vi försöker på något sätt liksom följa med hur implementeringen fungerar i ett kontext först, för att sen av de erfarenheterna kunna bygga vidare och så att säga sprida den till ett större kontext. Så absolut, just så här att det är ju viktigt att båda får det här systemiska tänke. Ja, vi ser där i Kyrkslätt, så vi var med på den här första dagen då när hackningmänniskorna var här, och jag vet att Birgitta då redan tänkte att det här är någonting vi ska ta i bruk. Så därför tänkte vi att vi tror på det här, och därför vill vi redan genast ta liksom med hela gänget och inte bara fokusera på barnskydd.
Jag skulle vilja kommentera ännu om det där mångprofessionella, och det är sant att det blir lite så förvirring i begreppen här, och jag är helt av samma åsikt att mångprofessionellt arbete är något annat. Nu när jag har liksom kommit in i den här barnskyddsvärlden, jag har tidigare jobbat inom missbrukarvården, var vi jobbade med mångprofessionella team, och det var ganska klart vad mångprofessionellt var. Och på folkhälsan också så jobbar jag mångprofessionellt med nu i så här förebyggande arbete med hälsovårdare och med fysioterapeuter, och liksom, där är det också väldigt klart vad mångprofessionellt är. Men inom barnskyddet så har jag blivit förvånad över att det faktiskt är fråga om mångprofessionellt arbete också mellan till exempel familjeterapeuter och socialarbetare. Jag har båda utbildningarna, och jag har insett att jag har två helt olika utbildningar. Att jag har liksom under den här processen nu lärt mig att förstå att alla familjeterapeuter tänker inte som jag, men inte heller alla socialarbetare tänker inte heller som jag. Att det här är så här fin lir sen mellan det där faktiskt vad man kan, och framförallt då den här kontexten. Att få det här familjeterapeutiska tänke i tjänstemannaarbete. Du har ju samma situation, inte sant? Jag har samma situation, ja. Ja. Så att det är ju annorlunda. Och det är väldigt viktigt att poängtera att det här är barnskydd. Det här är inte terapi. Men man kan jobba terapeutiskt i barnskydd. Jag ska ha en fråga från Österbotten. Och man funderar att den här modellen, kräver den här modellen att kommunen eller arbetsgemenskapen är tillräckligt stor så att man får ett hackney-team ifall man tänker att det finns mindre kommuner där alla gör allt? Ja, det är en bra fråga. Jag tänker att det kräver inte alls att alla gör barnskydd. Och här kommer vi just in på det här med det här mångprofessionella. Att det är bara klart vem som gör vad. Och att man kan liksom, jag tänker att det viktiga är ju det att man liksom lär känna varandra bättre. Så att man också vågar visa upp det där, liksom man får göra misstag och man kanske inte är så smart alla gånger. Ibland är man jättesmart och ibland kommer man med jättedumma förslag, och det är också helt okej. Liksom, och jag tänker att den här tryggheten i att samarbeta på riktigt och liksom se familjernas situation, att man kan liksom komma bort från det där att vad gör jag och hur ser jag på familjen, utan hur ser familjen ut, hur ser vi ut i familjens ögon liksom, och vad är det de behöver av oss, och vem är liksom den viktigaste personen här just nu? Jag tänker så att sådana relationsbaserat arbete, så det kan vi alla göra, fast vi ska jobba på en bank. Det är liksom ingen skillnad var vi jobbar, så kan man göra det. Och sen har den där systemiska tänkesättet med att det handlar inte bara om den där enskilda individen, utan det där systemet runt omkring. Att det är nog ett tänkesätt, tänker jag. Var det ännu någon? En minut, sen så går vi på lunch. Jag kommer att gå efter lunch och hamna vidare. Men det som jag nu ska tänka, det här är en svenskspråkig samutvecklingsdag. Jag har två frågor gällande svenskspråkiga, eller vad man säger. Det är 32 utbildningspar. Är de svenskspråkiga eller tvåspråkiga, just med tanke på fortsättningen på svenska inom det här? Sen fanns det också en sån här sak att de ska ha direktkontakt till sakkunniga, de här teamerna på svenska. Och hur ser ni på det som jobbar med svenska klienter? Finns det sakkunniga på svenska, och hittar ni dem? För att jag vet att inom andra områden så är det just kanske det här som är problemet, där man då stöter på patrull. Jag kan börja med att svara att det finns alltså av de här 32 parerna så är två par svenskspråkiga. Och här sitter ju alltså då Veronica och Birgitta, och sen Saja, och i Österbotten finns Britt-Helen. Och jag finns i princip också så där till förfogande. Och sen de där sakkunniga, så det är lite på tur. Jag menar, hurdana människor man har råkat anställa till kommunen, om man tänker så att finns det tvåspråkiga människor. Många kommuner har någon slags språkönskan, åtminstone kanske inte språkkrav. Men sen får man... Jag tänker på Hackney, var det fanns många olika språk, så sen kanske någon kan svenska och sen kan man lite översätta. Att jag tycker man inte ska göra det till ett stort problem. Tack för alla frågor och kommentarer. Nu är vi tyvärr tvungna att avrunda. Vi är redan lite försenade till maten och magen kurrar kanske hos några av oss. Men tack för det här. Det var intressant och det väcker många frågor. Så nu tar vi lunch och sen så träffas vi här i salen igen 12:40. Så fortsätter vi. Tack så mycket.